Grattis till mig. Jag orkar inte anstränga mig mer. Min bästis skrev att jag skulle hoppa ut. Så att I guess I'll do that. Jag var verkligen inte beredd på det där. Sen vet inte jag när jag kommer flytta. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Imorgon så fyller jag år och jag tänkte försöka vlogga den dagen. Jag vet inte, jag har någon slags hatkärlek till födelsedagar. Jag älskar tanken på det, men sen när det väl kommer till krita så blir jag såhär, nej människor, sluta uppvakta mig. Men ja, så just nu så ligger jag och kollar på Robinson och just nu så känner jag bara att jag hade önskat att det vore en vanlig dag. Imorgon. Men vi får se hur det blir imorgon. Jag ser att mitt kamerabatteri blinkar så att jag kan inte snacka så länge mer nu. Men jag vill ändå starta vloggen nu för att om jag tar upp kameran och filmar imorgon på morgonen när de kommer in och sjunger för mig så kommer jag inte bara nu så fyller jag år mitt i det, utan då kommer jag bara filma klipp. Men chansen att jag tar upp kameran är väl, ja, det är lite 50-50. Det beror på vad jag känner för. Det är imorgon då som sagt och jag har ju inte jordens bästa morgonhumör. Det tar ju ett tag för mig att komma igång liksom. Men vi får se hur det blir och när imorgon vloggen startar. Jag vill mest uppdatera er nu också för att jag kanske inte är överdrivet taggad. God morgon. Det blev som befarat inte så jättemycket filmat i morse. Jag var trött helt enkelt. Men ja, idag är det min födelsedag. Ja, det hände inte mycket. De kom och firade mig i morse. Mina syskon har gått i skolan. Min pappa har varit på jobbet. Jag och mamma är hemma och väntar på bättre tider. Jag är så jävla trött eftersom att jag blev väckt. Men jag tänkte försöka start the day nu och typ fixa naglarna och duscha och lite sådär. Jag vill sitta ikväll. Ikväll kommer mormor och morfar hit och det är det som är planen, så det är det. Grattis till mig! Sådär, nu har jag duschat och innan jag fortsätter fixa mig så ska jag dels äta lunch och sen så tänkte jag att jag ska städa åt kaninerna för det behövs verkligen. Så ja, det är det som händer. Åh, vad roligt. Hej, nund. Ja, kul. Let's go. Jag inser att GoPro kommer dö när som helst, men vi får väl vara med en stund då. Nej men. Lilly. Ja, nu har jag då städat åt kaninerna. GoPron dog ju där efter ett tag. Ni fick hänga med lite grann på det i alla fall. Nu så ska jag lägga och andas en stund och då tänkte jag passa på att måla naglarna samtidigt. Fast jag vet inte, jag kanske ska plocka undan här inne först för att alltså det är fan jävligt stökigt. Ja, nej, jag gör nog det faktiskt. Plockar undan alltså. Nu har jag städat, jag har målat naglarna, jag har vilat lite grann. Så nu ska jag dra på ett ansikte. Ja, kul. Så att vi kör en transition helt enkelt. Vänta.
Så där ansiktet är på. Nu ska jag byta om. Det blir montage på det med. Jag skojar. Okej, så att nu blev jag lite avbruten här mitt i mitt ombytande. Men Bella, min bästis, skrev att jag skulle komma ut. Så att I guess I'll do that. Jag behövde komma. Oj, puss på dig. Hej kompis. Så där, ja det var bara hon som fullföljde vår lilla tradition sen skolan, du vet. Vi ger alltid choklad till varandra om det var någon som var trög. Nova! Nova! Hallå! Här är jag, kommer! Varför står mitt stativ på bordet? Det kanske blir bra ändå. Oh, fan. Tjusigt. Alltså varför ser man aldrig bra ut i kameran? Det får bli the look for today. Jag orkar inte anstränga mig mer. Stilla. Nu har morfar kommit så nu ska jag gå ner och sen ska vi väl äta och så kommer väl mormor snart. That's what's up. Sådär, nu har mormor och morfar åkt hem och kalaset är slut, eller vad man ska säga. Jag vet inte om det kommer hända så mycket mer idag. Kanske, kanske inte. Det beror på, jag är lite trött nu. Vad är ens klockan? Åh, kissnödig. 20:43. Så jag vet inte om det blir att jag träffar Amanda eller om vi tar det en annan dag. Jag är trött nu som sagt, men jag har haft en bra dag i alla fall. Men det är ju inte riktigt slut än. Jag tänker inte riktigt avsluta vloggen än utifall att det händer någonting mer. Men så ja, nu måste jag gå och kissa. Alltså verkligen, jag är så kissnödig. Oj. Gud, what the fuck, hur ser jag ut? Nej men what the... Men vad fan har hänt? Man tror jag har typ gråtit, men nej. What the fuck? Jag var verkligen inte beredd på det där. Nu i alla fall, mina vänner, så börjar min födelsedag på riktigt. Lita måste ju slut. Den kanske till och med är slut, jag har ingen koll på tiden. 20 minuter kvar av den 25 maj 2022. På kvällen har jag bara legat och gjort mandalas, ser ni någonting? Och jag känner verkligen att det har varit ett mysigt avslut på dagen. Jag har ändå haft extremt mycket social interactions idag jämfört med vad jag har en vanlig dag. Och jag har egentligen en video att redigera, men jag kände inte att jag ville göra något annat än att måla mandala. Och jag brukar, när jag nu för tiden, när jag målar mandalas, så brukar jag oftast måla någon av mina egna mandalas. För att det är inte dåligt för mitt företag att kunna använda färgade mandalas i bilder och sånt. Jag har inget emot det egentligen. Men nu kände jag bara att nej, någonting helt annat kändes bra. Så jag tog fram en gammal målarbok och bara kollade på Robinson och målade mandala då. På tal om mitt företag så kan jag ju uppmana er alla till att gå in och beställa. Eftersom att jag vet inte hur lång tid det kommer att vara aktivt nu. Eftersom att jag inte vet. Jag åker ju till Spanien snart. Där kommer jag ju ta lite ledigt. Och sen vet inte jag när jag kommer flytta. Så jag kör på husdjursposters till Spanien. Och efter Spanien tills jag flyttar. Eller i alla fall tills jag vet när jag flyttar. Så det betyder ju inte att det kommer vara stängt för alltid. Men man vet ju aldrig heller. Jag vet inte alls vart mitt liv kommer ta vägen därefter. Så om ni har funderat på att beställa och inte gjort det än, så skulle jag verkligen vilja göra det nu. Eftersom att det kan gå fort. Men ja, för fan, det hade ju inte alls någonting med saken att göra egentligen. Jag kände bara att jag ville ha det sagt. Jag pratar inte så jättemycket om husdjursposters här på YouTube. Om det inte är en hel video dedikerat till det. Men det är fortfarande min lilla bebis. Och det går fortfarande att följa det på Instagram och TikTok. Och det går fortfarande att beställa bilder. Men ja, tillbaka till min födelsedag. Jag har haft en superlugn och härlig dag. Det brukar väl inte vara
så mycket mer speciellt än så här på mina födelsedagar. Jag har haft en jättemysig dag i alla fall. Och tack till alla som har varit med och gjort den lite bättre. Som har grattat mig och som har kommit ihåg att jag fyller år. Alltså, jag är 19 nu. What the fuck? Den var faktiskt lite sjuk. 19 liksom. Gud, nej, det här blev ingen bra platta. Ska vi säga så bara? Är det här en rap för den här videon eller? Om den här videon är jättekort så kommer jag nog fortsätta den måndag när jag ska med Karo på hennes grej. Den som lever får se, antar jag. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen. För det gör mig verkligen så, så glad och uppskattar alla så, så mycket. Alltså, nej, ni anar inte. Tagga för Spanien, bloggar, bloggen med Karo och framförallt min framtida flytt, förhoppningsvis. Jag har mycket saker att se fram emot i sommar, men det som kommer efter sommaren är nog det som kommer ha störst betydelse i mitt liv framåt. Så ja, ni får också jättegärna lämna en kommentar om ni skulle ha någonting att säga. Vänta, varför känns det som att mitt hår har typ blivit lite längre? Så får ni helt enkelt ha det så bra tills vi ses nästa gång. Kajsa fyller år på onsdag. Grattis i förskott! Hon kommer komma hit igen nästa vecka. Och då ska vi åka iväg då jag ska ge henne hennes födelsedagspresent. Och den dagen har jag tänkt att vi ska vlogga. God morgon. Idag är dagen när Karo ska överraska mig med något skit. Vi ska åka strax. Nu ska vi åka så Kajsa ska få sin födelsedagspresent. Vi ska åka till